Hejsan, jag heter Sanna Eklund och jag är kursledare för kursen Förändringsledarskap som ges vid Förvaltningshögskolan, Göteborgs universitet. Det här är en uppdragsutbildningskurs på avancerad nivå och den ger 15 högskolepoäng. Kursen är också en del av det större ledarskapsprogrammet för chefer i offentlig verksamhet. Jag själv då är verksam i Förvaltningshögskolan. Och är det så att ni har lite frågor eller undringar kring den här kursen så är ni jättevälkomna att höra av er till mig på den här mejladressen som står på sliden. Så varför ska just du gå den här kursen då? Ja, kursen riktar sig till dig som redan är chef i offentlig sektor. Men så skulle du vilja utveckla din förståelse för vad den här chefsrollen innebär. Särskilt fokus har vi i kursen på att förstå de här förutsättningarna för ledarskap som finns i offentlig sektor och också hur de påverkar möjligheten att genomföra förändringsarbete. Och som kursnamnet antyder så kommer vi vara väldigt inriktade på förändringsarbete. Och menar vi då så behöver vi förstå just de särskilda förutsättningarna i offentlig sektor för att kunna förstå hur en förändring kan genomföras. Det är ju så att vi lever i en väldigt ombytlig omvärld. Våra offentliga organisationer möter ständigt nya utmaningar och förändringar i omvärlden. Och som chef så är det ju viktigt att man hänger med i de här och förstår den kontexten som man verkar inom. Så den här kursen riktar sig alltså till dig som vill förstå de här förutsättningarna lite bättre. Och genom att göra detta möjliggöra förändringsarbete. Kursen pågår under 2 terminer och det är lite olika fokus under hösten och våren. Under hösten så gottar vi ner oss väldigt mycket i de här förutsättningarna som finns i offentlig sektor. Vi pratar om ledarskap, det offentliga ledarskapet, alltså ledarskap i offentliga organisationer och vad det karaktäriseras av. Vi pratar också om offentliga organisationer. Vad är så speciellt med dem? Men vi pratar också om olika teman som är relevanta idag och som är aktuella just nu. Några exempel på sådana teman är till exempel New Public Management, eller NPM. Det är också granskning, jämställdhet, hållbarhet. Sådana frågor som ni som chefer måste brottas med och som är viktiga att förstå hur de påverkar. Det ägnar vi hösten åt. Sen under våren så blir det ännu mer fokus på just förändringsarbete och lite mer praktisk förankring. Då ska ni omsätta det som ni har lärt er under hösten om de här förutsättningarna. Och ni skriver egna projektarbeten. Och de här projektarbetena kan handla om ett förändringsarbete som är planerat, eller påbörjat eller till och med avslutat. Och i den här skrivprocessen, att skriva de här projektarbetena, så får ni handledning också av oss som lärare och stöd kring detta. Vi varvar också under våren skrivandet av de här projektarbetena med olika föreläsningar och seminarier kring just förändring och offentliga organisationer. Vi kommer träffas sammanlagt 14 gånger under de här 2 terminerna och det är heldagar varje gång. Det här gör, och det är också en styrka i kursen, att vi, både jag som kursledare och ni som deltagare, vi lär känna varandra väldigt bra. Vi träffas återkommande och jag som kursledare är med vid varje tillfälle och guidar er genom kursen. Det här är en väldigt uppskattad del av kursen, att man får träffas och återkommande under längre dagar och byta erfarenheter och lärdomar av varandra. Det finns något väldigt positivt med att prata med chefer som är i liknande situation men kanske inte identisk situation. Det gör att man kan hitta gemensamma beröringspunkter, men man kan också lära av andra som kanske arbetar inom andra sektorer och andra typer av organisationer. Men som alla har det då gemensamt att ni är ledare och chefer i offentlig verksamhet. En annan sak som många tycker är väldigt positiva med den här kursen är att man får ett avbrott från det här vardagliga arbetet som man håller på med. Man får komma till Förvaltningshögskolan, få lite fika, umgås med både lärare
och andra chefer och prata och diskutera frågor kring ledarskap och förändring och utveckling av organisationerna som man kanske inte riktigt har tid för på samma sätt i det vardagliga arbetet. Så det blir ofta en liten andningspaus från arbetet att få komma till oss. Jag ser jättemycket fram emot att få träffa er i höst. Och är det så att ni har frågor, funderingar om vad som helst gällande kursen, så är ni jättevälkomna att höra av er till mig.